Då går vi då mot vårt automationslabb nere på Sjöfartshögskolan. Och där är vi idag och håller på med Modbus och säkerhet. Och det här är en del av vår Open Lab-dag. Idag har vi samlats flera stycken ingenjörer från besökande företag och blandat med våra egna ingenjörer och andra gäster faktiskt som har kommit hit. Och målet idag är faktiskt att titta på OT-säkerhet, alltså Operational Technology. Och vi pratar alltså om industriella protokoll och i det här fallet då Modbus över TCP. Och det här är ju typ de protokollen som används ute i industrin och inom hela automationsvärlden. Alltså en de facto standard för väldigt mycket. Och har man då fysisk access till de här nätverken, de här protokollen då kan man göra ganska mycket onytta. Och det var det som var idén för detta. För här inne så har vi alltså en ångpanna. En riktig ångpanna. Och den här ångpannan nu är i drift. Och vi kommer kunna se här att den här pannan rullar. Vi har då en anläggning som styr den här pannan genom lite diverse regulatorer och PLC som Tobias kommer berätta om. Vi har ett team här nu då med Martin och Petter som kommer berätta lite om hur vi kan göra de här systemen lite säkrare, eller inte bara lite säkrare utan väldigt mycket säkrare. Och sen så har vi våran hacker för dagen då, David Måsat, som sitter här borta, som då ska försöka, ja, vad ska man säga, göra livet lite surt här nu för våran operatör. Men vi rullar vidare, så om vi rullar in till Tobias så kan vi börja där med att du berättar hur detta fungerar. Ja, vi har en ångprocess här, en ånganläggning. Vi värmer på, kokar vatten och det blir ju till ånga. Vi leder runt det för att sen kondensera till vätska, pumpa tillbaka det in i pannan och sen kör det runt så. Vi har diverse tryckgivare, flödesgivare, temperaturgivare i hela processen. Allt är inkopplat till våran PLC där. Och det är kabel direkt där, inget bussystem. Och sen har vi en operatörspanel där vi presenterar lite värden. Vi har också en HMI som kommunicerar med PLC:n via Modbus. Och då kan ni förklara vad HMI är för någonting. Human Machine Interface. Så det är egentligen en skärm som där bryggan mellan maskin och människa. Så att vi ska förstå vad maskinen gör egentligen. Och ja, vi har lite värden på skärmen här. Man ser hur processen ligger till. Vi har börvärde, vi har utsignal för att styra processen. Och sen har vi också R-värde, börvärde och utsignal är det som vi har på både trycket, tryckregulatorn och nivåregulatorn. Nivåregulatorn är för vattnet i tanken och ångtrycket styrs utav gasflamman som vi har där. Vad skulle kunna gå fel i en sån anläggning? Vi skulle säga att nu kokar vi ånga här nu och vi gör inte så mycket annat med den, va? Nej, det är det vi gör. Ja, och vad skulle man kunna tänka sig att man kan hitta för typ av anläggningar som fungerar på liknande sätt ute i verkligheten? Då har vi kraftvärmeverk, ja. Vi har ju kärnkraftverk. Kärnkraftverk, ja. Det är väl de två vanligaste i samhället som använder det. Vad kan gå fel? Det är mycket som kan gå fel. Vi kan ju börja med att det kan ju koka torrt. Och vad händer då? Ja, att det kokar torrt förstår jag, men vad skulle du kunna... Ja, du. Det har jag inte varit med om, men det är ett scenario att då får vi inte ut någon ånga, helt enkelt. Men vi kan också få för högt tryck och då kan vi ju spränga anläggningen. Helst så tar ju ventilerna det, de överståndsventilerna. Eller så, ja, då kommer rören spricka. Så att sätta en sån här anläggning ur spel då, det är alltså nu som man säger, så anläggningen fungerar därför att man har en automation som sköter anläggningen då. Ja. Hur brukar det se ut då med en operatör? Det sitter ju människor som styr de här anläggningarna i driftcentral och så då. Mm. Skulle det kunna vara en sån här panel som vi ser framför oss? Det skulle oss? Kunna vara lite mer avancerad och större. Ja. Men man förlitar sig på mätvärden som finns här. Ja. Känner man till processen då kanske man kan känna på sig att det här stämmer inte med de här två värdena. Ja. Men det är väldigt sällan man kan göra det. Och om vi kollar på trycket här.
Nu står det att det är 46, 45 bar någonting. Skulle det stiga upp till 60, 70 bar, då skulle inte vår panna hålla. Nej. Och det går ju alltså att göra genom att öka pådraget på pannan. Just det. För ångflödet, eller gasolflödet som är i det här fallet. Precis, så nu kan du sitta här som operatör och vara lycklig och titta på dina värden här och tänka att allting fungerar jättebra. Och ja, det du ser är ju outputen ifrån en dator. Så om vi säger att nu datorn skulle, ja, våran PLC här nu då, skulle berätta någonting som inte är sant. Ja. Då skulle jag vara förvirrad här. Då skulle du vara förvirrad. Och då skulle jag skulle inte veta om det. Nej, du skulle inte veta om det. Nej. Men det finns ju också de scenarier där man kan gå in och ändra de här värdena utifrån. Mm. Och jag kan inte göra någonting åt det. Mm. För det är någon som trycker på hela tiden och ändrar. Mm. Och det är väl kanske det vi skulle kunna visa här. Mm. Ska vi gå till andra sidan här? Nu har vi ju en panel här nu då med våra, ska vi kalla det, säkerhetsexperter på OT. Jajamän. Ja, Martin Kling har vi här från Fortinet och Petter också från Atea här. Ja. Och ni jobbar ju med de här grejerna dagligen. Absolut. Ja. Det vi har tagit hit idag är att vi har en brandvägg här inne i operatörskåpet. Det ser ju inte ut så här snyggt annars. Men här har vi en brandvägg och den tar vi emot trafiken från OT-utrustningen som normalt skulle vara där innan, men då tar vi in det i vår switch. Och samtidigt ser vi till att all trafik som går i switchen går upp till brandväggen. Och i den här brandväggen så har vi då stöd för att titta på OT-protokoll. Som i detta fallet så tittar vi på Modbus i och med att det är det som används för den här trafiken. Och då har vi ju vår övervakningscentral här där vi då kan se vad som skickas mellan de här olika terminalerna. Både med när David skickar sin trafik som vi sen ska se om vi vill tillåta den eller inte. Och då kan vi både se värden som skickas och som läses ut. Och sen kan vi ju göra saker då som gör att vi kan filtrera det här. Så att vi kan tillåta vissa skrivningar och vi kan blockera andra skrivningar. Men om vi tänker då, nu pratar vi direkt om den här brandväggen. Nu låter vi utlogga det här. Ja, exakt, vi har pratat för länge. Men vad är det för säkerhet inbyggt i sådana här system som default? Om vi nu går ut och tittar på ett vanligt kraftvärmeverk i Sverige idag. Vad skulle du säga om ett sånt? Då skulle jag säga att man inte har den här visibiliteten i dagsläget. Utan det här är ju någonting som är väldigt stort just nu. Ja. För vi är ute och pratar med värmeverk, energibolag, vattenbolag och så vidare idag. Och visar den här möjligheten till visibilitet som inte har funnits tidigare. Mm. Och när man får visibilitet så kan man ju också sen skapa larm och rapporter och så vidare. Mm. Så första steget är att få den här visibiliteten. Och det kan man då få genom våra ASICar där man då kan gå ner i paketen och titta på den här datan som går i paketen. Mm. Och detta bygger ju på då att det inte är krypterat på det interna nätverket då, gissar jag. Exakt, ja. OT-trafik är generellt sett väldigt svag säkerhet. Ja. Den här typen av protokoll är vanligtvis att man kopplar upp. Det ska vara snabbt protokoll, det vill säga lite overhead och det är lite data som skickas och då är de oftast okrypterade. Ja. Och då kan man se den här datan i produktionsnät och skadanät då, som det är i detta fallet. Precis. Och de här typen av, alltså det är ju ett sätt att skicka data mellan olika enheter. Det är det vi pratar om här. Absolut. Nu använder vi Modbus, sa du innan. Ja. Här. Men det är vanliga Ethernet-sladdar här så att det är ju ett vanligt nätverk som vi säger så. Exakt, för det är ju precis så kommunikationen sker mellan pumpstationer och vad det skulle kunna vara då, mellan olika operatörspaneler. Men en sak som jag vet du berättade för mig, att vem som helst, om vi säger vem då är ju i det här fallet vilken enhet som helst, kan som default i en sån här typ av nätverk berätta för vilken annan enhet som helst i nätverket att göra det här, lyd mig. Absolut. Och den här enheten kommer inte säga vem är du och varför då och ska jag lyssna på dig? Nej. Utan de gör det. Ja, men det är ju själva grunden i protokollen. Ja. För det här skulle ju kunna vara en process som behöver ställas av på en millisekund. Ja. Om man ska av eller på. Ja. Då kan man inte hålla på och förhandla. Så de här är ju byggda för att vara snabba. Ja. Och därmed låg säkerhet.
Och det är det som gör att vi måste hantera säkerheten på en annan nivå. I det implementerade OT-nätet. Så ja. Till exempel genom segmentering, genom applikationsinspektion. Ja. Om man hade kunnat tänka sig, om man hade byggt på detta och hade gjort på något annat sätt. Om jag tänker så här, hur hade man velat, om man hade byggt in säkerheten i enheterna, hur hade man velat göra då? Ja, men det är ju precis som Martin var inne på där. Man behöver ha någon form av certifikat som stärker att ingen kan avlyssna trafiken mellan enheterna. I ett sånt fall. Ja, och då behöver man på varje enhet egentligen då, ja, konfigurera upp detta. Ja, men precis. Då blir ju all trafik krypterad och det går ju inte att göra så som vi ska titta på här strax. Men man tappar ju den här snabbheten och enkelheten i protokollet. Ja. Men då ligger ni nu och, om man säger så, och övervakar det här nätverket nu då. Ja. Ja. Och Tobias kör du kör en process här nu. Och är glad och lycklig här nu över att allting ser frid och fröjd ut. Precis. Jag ska säga det om själva den här HMI. Det är den här kopplingen som är det kritiska i vår anläggning just nu. För här kan vi ställa ett värde som ändrar hela processen. Och vi kommer kunna se om det ändras på den här grafen, lite svagt grönt här. Men vi kan inte göra någonting åt det här. Det här operatörspanelen, övervakning. Ja, och nu står vi här vid i detta fallet våran hacker som då ska försöka göra lite oreda i den här processen. Mm. Och vad vi ser här nu är ju en setup med en laptop som är då inkopplad på nätverket. Ja. Och du kommer alltså köra programkod på din dator. Yes. Men det kan ju vara värt att nämna här nu att det här är ju en demo-setup här nu. Det här hade kunnat ligga på en liten mikrokontroller. Mm. Du hade kunnat springa in så här i fickan på egentligen vilket nätverk som helst och bara stoppa in på lämpligt ställe och få kontroll över. Mm. Så datorn är inte representativ i detta fallet. Det skulle kunna vara någonting mycket mindre. Ni nickar av åtta. Ja. Och det är lite det som är grejen här då, att med fysisk access då kan man göra mycket oreda. Men man skulle också kunna tänka sig att om du kommer åt en dator, alltså om det nu kommer som in ett virus eller en malware som på något sätt ligger inkopplad på det här nätverket. Då kan vi också göra detta som vi ska visa nu. Ja, man gör i princip samma sak. Ja, så berätta nu vad du ska göra. Så vad jag kommer göra nu det är att vi har i det här systemet då, så har vi ett börvärde. Det är ventilen som inte bör ligga på över 60%. Så vad jag kommer göra nu är att jag kommer sätta den till 65% samtidigt som att jag manipulerar värdet för trycket. Så då kan inte operatören se det faktiska trycket. Yes, så nu kommer jag sätta trycket till ventilen till 62%. Jag har false på reading och jag skriver till register 100. Och här nere i konsolen så kan vi nu se att jag skrev värdet 62 till register 100. Vad jag kommer göra nu det är att jag kommer på displayen där visa lite slumptal. Och nu slumpar den bara tal mellan 2 och 46 och det visar den där i displayen. Kan man då se hur ofta vi skriver, det är jätteofta. Vad vi gör är att vi loopar och hela tiden slumpar värden och så är det slumpvärdet som reglaget visar. Så det är inte det faktiska värdet utan det är vad vi väljer att visa. Så i det här fallet nu då så görs det egentligen ingen förändring men det blev väldigt förvirrande för att... Ja, nu är det ju ett helt annat tryck än det som var från början och det som tryckreglaget visar är ju inte representativt. Så. Ja, det här är ju väldigt spännande nu då. Så det betyder det alltså att vi har gått in i ett system nu då, i en process. Och börjat skriva om lite värden utan att du som operatör då har koll på vad som händer. Mm. Nu hade jag turen att vi loggade just den här signalen för att visa det här. Men annars hade jag inte vetat om det. Nej. Och det var just den modbussignalen jag tagit. Ja. Och hur skulle vi då kunna förhindra något sånt här beteende? Ja, då skulle man kunna titta åt det hållet.
Och sen så kan vi se här då om man kan i mjukvara göra någonting. Absolut, och då är ju frågan här, vad skulle vi vilja göra vid detta fallet? Är det så att vi vill kontrollera värdena? Det vill säga, är det 60 som är ett tillåtet värde och över det så tillåter vi inte? Då skulle vi kunna titta på det. Eller är det så helt enkelt att David inte är en autentiserad korrekt användare för att använda det här systemet? Så där har man ju olika val att göra då. Och då tänker du att man kunde filtrera på till exempel en MAC-adress? Gör man det lite krångligare eller? Ja, alltså det finns ju många olika sätt. För dels är det ju det som vi pratar med portautentisering 802.1x som gör att David då kanske inte skulle kunna komma in på nätet. Ett sånt här nät är ju ganska statiskt många gånger. Det är ju ett tillverkningsnät, det är PLC. Då vet man vad en baseline är för nätverket. Man vet hur det ska fungera. Och då kan man också specificera vad som inte är normalt för nätverket. Och i detta fall skulle då Davids dator kunna vara normalt. Det skulle ju kunna vara så att leverantörer kommer koppla in enheter och vill läsa. Och då kan man ge en generell read-only access till systemet. Ja, ja. Till exempel. Eller som jag säger då, att det kan ju vara så att David faktiskt sitter vid en betrodd terminal. Men att han vill skicka skadliga värden. Och det är ju en helt annan sak. Så de hoten får vi ju angripa på olika sätt. Och det ska bli lite kul att se vad David hade tänkt titta på nu. Så nu tittar vi här efter beteenden från David. Ska se när David skickar lite trafik här samtidigt. Och nu har vi gjort det här egentligen enklast möjliga, så vi tittar i råloggar i brandväggen helt enkelt. Så vi har ingen analysator överhuvudtaget som ligger, utan det här är grundloggar. Jag lyckades inte ändra. Okej, du kan vi se här då. David lyckades, våran hacker David lyckades alltså inte ändra något värde här. Det är en bra sak att inte hände något. Så precis, David försökte skriva till ett register, var det register 100 här nu? Register 100. Och du försökte sätta detta till 70 bar. Och det blev för mycket och då sa det stopp. Så det här var ju odramatiskt slut. Exakt, och det här kan vi se då i vårt system att den här attacken blockerades, och vi kan också se då vilken data som blockerades i hexadecimal form då. Så här visar det ju 46, vilket då 70 då David skickade in här. Och det här är ju väldigt bra, dels att veta att det är blockerats, men också vilka värden som faktiskt ville skriva då, då som är felaktiga. För det gör ju att man kan felsöka och varför de här värdena skickas. Vi kan också se på processen. Allting är lugnt och fint. Lite mindre regleringar. Inte de här stora hoppen som jag hade innan. Trots Davids försök till sabotage. Men jag kan fortfarande stänga av den. Kan du fortfarande göra något? Jag kan testa. Så 5. Och just nu det. Hör man att... Ja. Då är några avslutande ord då om det här testet som vi har gjort. Och då kan vi ju med ganska... Det blir väldigt dramatiskt här och lite grann odramatiskt. Dramatiska var ju när vi helt plötsligt kunde se att ja, men nu tappar vi kontrollen. Och jag tror att som en operatör på en anläggning, att känna att man inte har kontroll måste vara ganska dramatiskt när det händer grejer som inte man vill då. Ja, det är oerhörda krafter i de här systemen. Ja.
Och vi kan väl bara säga så här att jag menar, det här är ju en det här är ju en del av den moderna tidens cyberkrigsföring. Det är precis så här det går till. Om vi tar Stuxnet till exempel. Definitivt. Och de här separatorerna som USA förstörde i Iran då var ju faktiskt via att de helt enkelt spann för snabbt. Exakt. Utan att operatörerna visste om det. Precis. Vilket var så häftigt. Väldigt likt det här. Ja. Och men då via en modifierad DLL, men ja. Det är ju precis det här som ja. Hände, att man visade ett värde och det var ett annat som kom ut i slutändan. Ja, och de kördes för snabbt de här, så att de lagren helt enkelt pajade sönder. Ja. Och som jag förstått det så dröjde det ett tag innan de förstod varför detta Absolut. Hände. Absolut, de körde ju sönder sina generatorer. De gick ju sönder en efter ja. En då innan man hade kommit på vad det var. Ja, så det är häftigt. Men det var ju väldigt odramatiskt sen när vi la på det här filtret nu då. För det, eller vad man kan kalla det filter, men Absolut. Det blir ett gränsvärde här nu då. Absolut, det vi har lagt på är ju en applikationskontroll mm. som går in och tittar i applikationen mm. vad som är tillåtet och vad som inte är tillåtet. Mm. Och då har ju operatören här definierat vilka värden som är tillåtna. Och ett tryck över 60 är inte okej att skicka. Och därmed så filtrerade vi bort det tillsammans med operatören. Ja, nu gick vi larmet här. Nu är David igång igen. Ja, precis. Då har vi väl sammanfattat den här lilla sessionen här då. Jag vill bara tacka jättemycket Sjöfartsskolan och Tobias Edin att vi har fått vara här nere i labbet. Det har varit skoj. Det har varit jättekul. Tacka Martin från Fortinet att ni ville komma hit och visa hur detta kan... Ja. Tack för möjligheten att komma hit och testa det här i er utrustning här. Det är ju helt underbart med ett sånt här labb att faktiskt göra det i äkta hårdvara så att säga. Jag tror alla vi har blivit lite klokare på den här dagen. Så jag tackar så jättemycket för att ni har hängt med hela den här rundan. Så på återseende nästa Open Lab Day.